Tjena på er och välkomna till ett nytt avsnitt av Sista Sväng som produceras av Kalmar Travet. I det här programmet ska ni få mina tankar inför fredagens V65 och vi börjar med den första avdelningen. Jag tycker det är ett öppet lopp, nummer 2 Extreme AF kommer tillbaka efter vila, given på kupongen, bra kapacitet på den hästen. Nummer 1 Savoy har jättefin form, tycker jag också sträckas tidigt. Nummer 7 First One In brukar gå bra efter vila. Ska också med på kupongen, liksom nummer 12 Oscar Run som har gått bra en längre tid och har fin form. Ska vi kolla på ett roligt drag så tycker jag nummer 10 Amoa King är intressant. Vi tittar på bilder här på Halmstad senast. Fredrik Persson saxar mellan hästar på upploppet och Amoa King får inte se dagens ljus, utan nej, det är fin form där, sputtade bra gången innan, så passa upp på 10 Amoa King. Letar man ytterligare två skrällar ska man tänka på 3 RK King och 8 Face. Andra avdelningen är väl att spika med 6 Maxima Schermer som blev trea senast på Åby, gjorde det bra. Det var som vi ser här en tät slutduell mellan flera hästar och jag tycker att Maxima Schermer gjorde det bra. Öppnade också bra i volt och jag tror den sitter i ledningen. Här kommer första segern och jag spikar i den andra avdelningen. Så går vi till den tredje avdelningen, löser jag på 5 hästar. Favoriten nummer 6 Massin, given på kupongen. Var ju helt överlägsen näst senast på Tingsryd. Liten brasklapp på favoriten är att den kan dumma sig ibland bakom startbilen. Har hänt flera gånger, senast i april på Halmstad. Nummer 3 Cassiel Font tycker jag är intressant. Den ska med på kupongen. Nio Spring Day Free går barfota runt om igen. Kommer inte riktigt in i matchen senast på Jägersro. På bakspår nummer 11 Porona Cabeza. Fartfylld häst, intressant. Blev förladdad bakom bilen senast på Visby. Den kommer vara långt framme. Nummer 12 Cedric Diggory kan vara en skräll. Går med amerikansk vagn den här gången och brukar gå bra efter en liten paus. Fjärde avdelningen löser jag också på 5 stycken hästar. Favoriten nummer 3 Moons De Niro var bra näst senast på Jägersro. Den vann helt överlägset. Senast blev den 4, var inte alls samma tryck, så den insatsen väckte lite frågetecken. Nummer 7 Ares Manos kan vara en rolig skräll, ska gå barfota runt om. Gjorde helt okej som 3 på Kalmar senast. Då fick den stryk av 9 Mega Okan som också gjorde det bra, tycker jag ska med på kupongen. Intressant är nummer 11 Jorle, Joakim Lögens nyförvärv. Kommer från Tyskland, vunnit 4 lopp där. Jag har tittat på loppen där och den ser ut som en riktigt fin modell och jag tycker den är intressant direkt given på kupongen. En superskräll skulle kunna vara med ett Everglow som näst senast på Kalmar var bra. Och Stefan Persson var väldigt nöjd i segerintervjun där senast blev det galopp. Så att den får ett fint läge. Så kommer vi till den femte avdelningen. Min första häst är nummer 4 Karamell TT. Vi tittar på bilder på Vaggeryd senast. Kommer längst ut, sputtar jättebra som 2. Karamell TT har toppform, snabb ut. Är intressant, men det är inte givet att det blir ledningen. Därför vill jag ha med några hästar till. Nummer 2 Japiro Queen är alltid bra ut bakom bilen och får den ledningen, ryggledaren är den giftig, liksom nummer 6 Niras Donatello som brukar gå bra efter en liten paus och är också snabb ut. Så går med amerikansk vagn, tycker jag ska räknas. Nummer 7 Capo Vento Pax var bra senast på Vaggeryd, med på kupongen. Och en skräll kan vara nummer 10 Hilltop Hawk som kommer tillbaka efter en liten paus. Skulle bli tempo, tycker inte jag den ska vara borta här. Så att de 5 hästarna tar jag den femte avdelningen. Sista avdelningen, omgångens absolut bästa spik, nummer 2 Manifest Boko. Vi tittar på bilder från april på Halmstads på 4 bakom bilen. Öppnar jättebra, sitter i ledningen. Jag tror det är liknande scenario den här gången. Haft dåliga lägen, 8 och 11 på slutet på Jägersro, gått bra i skymundan. Nu är det spetsläge och dessutom en riktigt bra chans för nummer 2 Manifest Boko som blir min spik i den sista avdelningen. Och min andra spik, den hittade vi i den andra avdelningen, nummer 6 Maxima Schermer. Stort lycka till på V65!